Nu var det ett tag sedan, men det sista jag gjorde, det var någonting liksom kompa gitarr, va? Lite D-moll och A i femte läget. Va? Och sen var det ditt farmors brudpolska. Titta lite grann på G-dur. G-dur och E-moll är ofta utbytbara i när man kompar folkmusik. Va? Det kan vara G-dur och så går det ner till E-moll. Det kan vara C-dur som går ner till A-moll. Och D-dur. Och för att komma tillbaks till G-dur så brukar jag ta D med fis. Alltså D-dur ackord med fis i basen. Och så är man tillbaks på G. Mycket användbara ackord. Men och ja, det måste jag ju. Jag har alltså D-bas. Jag har stämt ner den här tjockaste strängen till D. Och det gör jag för att jag vill ha en bra baston till D-dur-ackordet. Och det får jag betala med att mitt G-dur-ackord, där ligger tonen G då. Och mitt E-moll-ackord så måste jag trycka ner på andra bandet där. Lite obekvämt, men jag får ett bra D-ackord. Men du, om det är så här då att den här låten du ska kompa inte går i G-dur, utan den går i någon annan tonart. Säg bass-dur. Då tittar du på G-strängen. G. Nej, jag visar så. G, A, bass. Då ska du sätta den här på tredje bandet. Och om du då spelar G-dursgrepp. Så klingar det bass-dur. Tar du ner den ett halvt tonsteg, då klingar det A-dur. Så den är väldigt användbart. Så du har alltså för varje band då. G-dur, A-dur, A-dur, bass-dur, B-dur. C-dur, dess-dur, D-dur. Längre kommer man nog inte på en sån här gitarr eftersom det tar stopp där. Då har du alltså D-dur, men med G-dursgrepp. Så en sån här är väldigt användbar. Vad var det jag tänkte? Jo, om man spelar hälsingelåtar så går ju de ofta i bass-dur. G, A, bass. Kan också använda det här vanliga A-dur-ackordet. Höjer du det ett halvt så får du bäst. Och så vidare. När du liksom ska tänka ut vilken tonart det blir. Men bass-dur och hälsingelåtar, de innehåller ju ofta ett avsnitt med så kallade rullstråk.
när man alltså på fjorden då spelar ackord på tre strängar. Och det där härmar jag på gitarren. Då måste vi se högerhanden ordentligt. Så. Jo, då gör jag alltså en banjo-grej nästan va, med tumme, pek och lång. Tum, lång, tum, pek. Och då ska du alltså upp så att du gör 16 delar. Om vi säger att det här, stampar med foten, om det här är fjärdedelar. Följer du fiolens rullstråks grej. Och det är oftast en repris då som har rullstråk och sen är det liksom vanlig melodi i övrigt då. Men då kan det alltså bli någonting då. Speciell låt utan rullstråk fast gitarr och basgång G till C som vanligt D-dur-ackord. Nu glömde jag en sak. Jag gör ett litet fusk. Jag sätter ringfingret på den tunnaste strängen som en säkerhet, som en balansgrej och så kör jag med pek och lång plus tumme. Så parkera ringfingret på första strängen. D-dur-ackordet. För att få med basgången så tar jag alltså D-dur-ackordet med lillfingret på andra strängen och långfingret på tredje strängen. Och sen byter jag till långfingret på andra strängen och pekfingret på tredje strängen. Så det blir ett byte mitt i där. En fingersättning och byt fingersättning.
vad... Det är väl vad vi kan göra. Jo, men alltså, ja, de här... Nej, men det sa jag ju. Här får du välja hur du vill tänka. Man kan ju tänka klingande. Det är lite svårare. Eller också kan man tänka bara... grundackordet och dess utbytbara. Fjärde ackordet i skalan och dess utbytbara. Och femte ackordet i skalan. Med en baston som leder tillbaks till första ackordet. Jag fuskar nog och gör så, för att sätter man här på olika ställen, då får man ju tänka nytt för varje gång. Och det är jag för lat för. Men om vi tittar lite grann. Vad kan man då göra i G-dur? För jag har ju för mig att jag måste lära ut en låt varenda gång också. Om vi tar den här Upplandslåten i G-dur. Så... som går ungefär så här. Någonting sånt, va? Och så en andra repris. Faktiskt på tre ackord bara. Det är G. Och så A-moll. Och så G. Och D. G. A. Och G. Och D. Andra reprisen. Men det är ett melodi. Melodin har den där tonen B och sen C och så A och D. Så det blir ett G och så blir ett konstigt G. Jesus heter det. Men satt en kappo där och tog D-dur-ackordet, men nu klingar det G-dur. Och så A-moll. Och så G. Och D. Och G. Och då tar jag så. Och slutet.
alltså D-strängen som baston hela tiden, bara för att det går så fort. Sen så man hinner inte. Så kommer andra reprisen. Fuska lite grann då, för att D-tonen D funkar ju som baston både till D-dur-ackordet och till D-dur-ackordet. Om man bara ska kompa den här, då tar jag lite av den tekniken. G, och sen andra reprisen vet jag faktiskt inte hur jag gör. Jo, men jag tror att jag skulle nog göra, men då får vi en ny teknik igen. Ja, okej. Alltså fram och tillbaks med tyda melodin då med tonerna B och C. Konsekvent, nu blev det liksom melodin stämman på slutet. Men du ska göra din version, du ska inte härma mig, du ska uppfinna eget. Men jag tar melodistämman en gång sakta. Ett G-ackord, A-moll, G, spela låten en gång som avslutning i något slags ja, ofta spelas såna här 16-dels polskor onödigt fort bara för att det är roligt att spela fort. Vi får se vad det blir. Thank you.
Ja du, det blev dagens version av den här. Morgondagens blir garanterat annorlunda. Jag höll på att säga bättre, men annorlunda. Lycka till med din version och lycka till med... Alltså det gäller ju att uppfinna eget. Det är det det handlar om. Ja, på den nivå man råkar vara. Ja. Tack för idag. Slut för idag.